Jag hade jobbat som musiker innan ungefär 10 år. När jag skrev det på CV var jag kallad på intervju på en gång. Jag har varit i huset så länge jag minns och sprungit runt som grabb. Då min mor var kock här tidigare. Sen när jag var 15 ungefär så började jag jobba i disken och hade väl alltid planer på att gå vidare men hade väldigt svårt att släppa huset. Det blev ju lite som ett andra hem och var allt som ett andra hem. Sen gick åren och jag plötsligt insåg att det är här jag vill vara. Ja, men jag började jobba i huset 2014, uppe i gadden och i baren. Sen jobbade jag mig in i köket. Ja, till slut började jag väl jobba heltid. Från första början började det här med en spontanansökan. Jag hade jobbat som musiker innan ungefär 10 år. När jag skrev det på CV var jag kallad på intervju på en gång. Nästan alla som jobbar här har ju själv varit musiker och lever i den. Och man behöver nästan ha den grunden för att verkligen trivas här. Så när jag kom från båda världarna funkar det väldigt bra. Och det kändes som hemma på en gång. Men sen kom ju pandemin då. Vi fick stänga ner och sen fick ju vi tre, alltså jag, Tim och Jon-Erik, frågan om att fortsätta driva stället. Det är ett ställe med väldigt mycket själ. Vi hade ju pratat om hur man skulle kunna få fram det ännu mer. Väldigt mycket, vi tre. Så när frågan kom till oss så känns det väldigt naturligt. Och vi hade ju redan väldigt mycket idéer och tankar på vad som skulle göras. För min del var det ett garanterat ja. Samma för mig. Det var något man hade jobbat mot, även om det kanske inte var uttalat. Alltså vi vill ju att maten ska gå hand i hand med stället överlag. Att det ska vara välkomnande, kännas varm och hemtrevlig. Soul food är ett begrepp. Det har vi väl lite tagit vara på. Maten ska vara en del av helhetsupplevelsen. Jag tror det började som en klump som vi sedan delade upp rätt snabbt. Vårt första mål var väl egentligen att få i ordning lokalen. Alltså göra det till lite mer vardagsrum. Men sen, jag tror vi började prata ganska tidigt om vem som skulle ha vilka fokusområden. Så jag bokar ju banden hit och sköter bokningar och jobbar som kock fortfarande. Och Jon-Erik tog ju köksmästarrollen. Och det var också givet, för han var ju den enda med riktig kockutbildning av oss. Och hade ju enbart jobbat köket. Och jag var väl inställd på att ta resten helt enkelt. För jag hade haft en allt-i-allo-roll och jag ville ju utöka den ännu mer. Alltså med schemaläggning och med inköp och med personalansvar. Jag tror att från början när vi öppnade så var det ju, alltså man betar ju av de här banden man känner till och det var nog ganska givet för alla tre, de första banden jag bokade hit, att klart att de ska spela här. Det blir ju alltid intimare när det är mindre. Ja, jag tror band gillar att spela på mindre scener överlag. Jag själv gör det. Jag föredrar små klubbspelningar alla gånger liksom. Men alla band som spelar här är ju alltid så nöjda efteråt. Alla tycker att det är så himla kul att spela här. Det är väldigt kul att få höra det också. Så och ryktet sprider väl sig mellan band. Jag tror att den är jätteviktig. För det är en öppenhet och öppet dagtid. Om man tänker att huset är i grund och botten ett kulturhus. Och sen tanken när vi tog över var ju att vi vill att det ska bli ännu öppnare. Hela stället, maten, musiken, personalen, allt ska vara, det ska vara värme och det ska vara kärlek.